Det har skett 50 attentat mot flyktingboenden under 2015. Det visar en granskning som tidningen Expo har gjort. Enligt granskningen har det under den undersökta femårsperioden 2010-2015 skett totalt 95 våldsdåd mot asylboenden. En topp kan ses under oktober i år då 14 attentat skedde. Det vill säga i snitt ett attentat varannan dag. Toppnoteringen i oktober kom då begreppet flyktingkris slagit igenom i takt med ökat flyktingmottagande. Europeiska och svenska politiska ledare betecknar nuvarande utveckling som exceptionell situation. Migrationsverket rapporterade om historiskt höga nivåer följt av uttalanden om ansträngda statsfinanser och systemkollaps. SDs Kent Ekerot manade i sitt uppmärksammade tal i Trelleborg till demonstrationer mot asylboenden. SDs Jimmy Åkesson gick den 29 oktober ut och tog avstånd från bränderna. Samtidigt uppmanades till nya attacker på SD-vänliga Facebookgrupper. Expo har även gjort en jämförelse med attentaten som skedde mot asylboenden i början på 1990-talet då det i snitt skedde en attack var tredje dag. Granskningen visar att intensiteten i den pågående våldsvågen är högre än på 1990-talet. Det säger forskaren Helen Löv till Expo.